Solen skiner och ger oss värme och ljus. Men varifrån kommer dess energi? Ja, jag har med mig solens beståndsdelar här då. Protoner, neutroner och sen så är elektronerna så små så jag hittar inte dem. Inuti solen så åker neutronerna och protonerna runt kaosartat, men ibland så kan de komma på kollisionskurs. Och om vi tar två stycken protoner till exempel så är de båda positivt laddade. Och när de försöker komma närmare varandra så repellerar de varandra. De stöter alltså från varandra istället. Men eftersom de kan ha så hög hastighet inne i solen så kan de faktiskt övervinna den här kraften och istället då stöta ihop. Och avge massa. Och här kommer faktiskt världens mest kända ekvation in. För de här två protonerna krockar så avges det massa. Och den här massan, den omvandlas till energi. Och eftersom ljusets hastighet är ett riktigt stort tal så krävs det väldigt lite massa för att skapa väldigt mycket energi. De här klockarna pågår ständigt in i solen. Och det avges massa hela tiden. Det är faktiskt så att solen förlorar cirka 4 miljarder kilo per sekund. Men var lugna. Solen kommer inte att försvinna än på tag. Forskarna har räknat ut att man kommer att ha kvar solen i alla fall 4 miljarder år till. Så ska vi se. Vad som händer. Och där har vi gjort ett moln.